Följ med oss in i en helt ny värld, långt bortom din fantasi. Där en pojke upptäcker en magisk lampa och en ande som kan få alla hans drömmar att bli verklighet. Oj! 10 000 år! Vilken vidrig nackstar man får! Vad önskar du av mig? Jag måste ha slagit i skallen hårdare än jag trodde. Walt Disney Home Video presenterar Aladdin. Är jag din herre? Han går att lära! Du har aldrig haft en vän som jag. Här möter du en helt ny värld, full av spänning. En flygande matta. Svar. Nu är mattan så fart! Och för Tommy. Det är historien om en fattig pojke från gatan och en vacker flicka från ett palats. Prinsessan Jasmine. Två mycket olika människor. Det står inte av att du ska hitta dig med en prins. Som får tillsammans av en otrolig önskan. Säger jag detta orden? Ande, jag önskar att du förvandlar mig till prins. All right! Håll fast i förmaning, grabbet! Vi ska göra dig till stjärna! Prins Ali, vilken magi! Aliababa! Men den onde Jafar har fått reda på hemligheten bakom Aladdins krafter. Lampan. Och han drar sig inte för att stjäla lampan. Nu är det dags att ta farväl. Det blir väl nog två om. Tänk dig att världen ligger på dina fötter. Du får inte ens prata med henne. Nej! Och ändå upptäcker du att den största kraften finns inom dig själv. Varning, varning! Litar du på mig? Lyssna till den Oscarsbelönade musiken. Se den suveränt tecknade filmen. Aldrig hatten! På video under begränsad tid. Walt Disneys klassiker. Aladdin!